Jag vet att vektorn K multiplicerat med V-vektorn har längden 1 Jag ska beräkna längden av vektorn V och talet K om V är lika med 6 åttondelar. Okej? Okay. Och här då så får vi egentligen klura på hur vi ska göra det här. Eh, vi skulle kunna titta på ett samband för det här och se hur det här ser ut. Så om vi säger så här. Vi börjar att skriva att om vektorn v i koordinatform är a b sådär. Då blir k gånger vektorn v tillsammans som k parentes a eh, a, b sådär. Alltså parentes a gånger k eller k gånger a kan vi skriva. K gånger A K gånger B. Sådär. Och absolutbeloppet av K-vektorn V. Det är ju då detsamma som kvadratroten ur. Det här KA i kvadrat. Plus KB i kvadrat. Sådär. Och det här det kan man då eh, skriva som eh, K i kvadrat a i kvadrat plus k i kvadrat b i kvadrat och kvadratroten ur. Kan faktorisera ut ett k kvadrat i båda sidor eller ur båda termerna så får jag k kvadrat parentes a kvadrat plus b kvadrat och kvadratroten ur. Och nu är det så att Om jag tar kvadratroten ur flera faktorer så kan jag ta kvadratroten ur varje faktor för sig. Så det här är detsamma som kvadratroten ur k i kvadrat Multiplicerat med kvadratroten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Sådär. Och Kvadratroten ur k i kvadrat är detsamma som då eh, k. Och så sen har vi kvadratroten ur eh, a i kvadrat plus b i kvadrat. Sådär. Så. Okej, okay. så här har vi då eh, hur det här hänger ihop. Så det här eh, är ju då K Multiplicerat med längden. Det där det där är längden av vektorn V. Så, Och nu är det så här att K kan antingen vara ett positivt eller negativt tal. Och anledningen till att det kan vara både ett positivt och negativt tal det är ju eftersom att vi har kvadrerat talet här. så Vi förlorar information om det är positivt eller negativt. Så det finns två stycken alternativ här. då. Så det jag behöver göra här för att lösa uppgiften det är att räkna ut längden för den här vektorn v. och så Sedan så ska jag multiplicera det med ett tal och resultatet ska bli 1. Så jag tar här då absolutbeloppet på vektorn v. 6 i kvadrat plus 8 i kvadrat. Kvadratroten ur. och Det här är 36 plus 64. Så det här är lika med kvadratroten ur 100 som är lika med 10. Så. Så 1 då var lika med den här konstanten multiplicerat med längden på vektorn v som är 10. Och det betyder att k antingen är plus eller minus 1. Tiondel, eftersom K både kunde vara ett positivt eller ett negativt tal. här. Så svar. Då ska vi se. Jag ska bestämma längden av vektorn V. Den var 10 längdenheter och K är plus eller minus en tiondel. Sådär.